Karin Bodin från Polarbröd och Caroline Cederblad från Sabis. Ni har jobbat i marknadsjuryn här idag på Menigo för att avgöra vilka som ska få priser i Matverk. Du har rest långt och ni har lagt tid en hel dag. Varför gör ni det? Jag tycker det är väldigt roligt att få vara en del av det här, därför att svensk mat står inför en spännande framtid. Och det handlar om ett skifte både från ohållbart till hållbart, men också från utländsk till inhemskt. Och sen så roliga nya innovationer med nya kombinationer av smaker, både från utlandet och från Sverige. Caroline? Jag tycker att det är så roligt att se vilket engagemang som det finns överallt runt om i det här fina landet som vi alla bor i. Och att man förstår hur mycket tid alla lägger ner och vilken tankeverksamhet. Och det gör ju att man känner att några timmar utav vår tid är ingen konstighet alls, utan det är bara roligt. Härligt att höra. Och den 29 mars på Forum Nyköping, då får vi reda på vem som vinner. Och ni har säkert era favoriter, men ni vet inte heller vilka som vinner förrän alla poäng har räknats ihop. Nej. Ni har ju suttit i marknadsjuryn och det är en smakjury också. Ja. Precis. Tack så mycket för er tid. Tack! Tack!